Idag ska vi prata om varför vi skrapar ut och varför vi gör som vi gör med vår surdeg, varför vi håller på att skrapa och matar och bla bla bla. Alla nästan redan kan det och fattar det, behöver inte kolla. Men för att sammanfatta lite så vad vi har lärt oss hittills, då är det så här att surdegen fungerar, eller hur? Den ger sig konsekvent och du matar den konsekvent. Du använder surdegen när den är ungefär dubbel i storlek. Alltid. Alla moment görs av en anledning, men det är inte liksom här det bär eller brister. Du gör dem av en anledning och du kommer bli bättre på att göra dem ju mer du gör dem. Och det viktigaste är att du bara gör dem. Det viktigaste egentligen är att degen jäser färdigt så att du får ett luftigt åtbröd. Jäsning handlar om temperatur och tid. Så är det varmt så får vi jäsa lite kortare tid och är det kallt så måste vi jäsa längre tid för att liksom nå samma totala jäsvolym på degen. Hoppas alla är med på detta. Det är jäkligt nyttigt att förstå varför vi behandlar surdegen som vi gör, för att det här besvarar många frågor. Jag har fått så fruktansvärt många frågor om detta och därför tycker jag att det är på tiden att ni lär er det här en gång för alla. För jästen här är en i surdegen. Det är en levande organism. Alla levande organismer behöver bra förhållanden. Vi är också en levande organism som ni kanske känner till. Så vi vill också ha en god miljö. Så vi gillar att det är typ 20 grader. Är det liksom minus 50 grader så dör vi typ. Och är det görvarmt så brinner vi upp liksom. Så miljö, liksom temperatur och att det kanske är lagom torrt eller fuktigt eller liksom sådär. Alla organismer, inklusive den här rackan då, behöver mat eller näring. Och så behöver den en bra miljö. Miljö är burken och temperaturen och pH-värdet kan man säga. Maten och näringen får den från mjölet. Det finns ju även mjölksyrabakterier i den här rackan. De surar ner miljön successivt hela tiden. För de lever i symbios med gästen liksom. Så hela tiden som, vad heter det, den här står orörd om man säger så. Så blir det surare, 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 surare. Det blir dösurt till slut. När det blir för surt här så diggar inte gästen det. Då blir gästen ledsen. Så det är därför det slutar jäsa då. Men så här enkelt förklarat. Gästen äter ju näringen i mjölet så. Gästen förökar sig. 1, 2, 2, 4, 4, 8. Det blir pang, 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 pang. Mer och mer och mer exponentiellt. Ju mer gästen förökar sig, ju fler gästceller det blir, ju mer koldioxid blir det samtidigt. För ju fler gästceller som finns, ju mer gas pruttas ut. Så surdegen blir större av den här gasen, jäser. Efter ett tag så är det proppfullt med jäst i den här burken. Och då blir det även slut på näring, för att då finns det, då är liksom proppfullt med jäst här och de har käkat upp all näring typ. Och vid detta skede så fortsätter ju mjölksyrabakterierna att producera mer mjölk och ättiksyra. Och det gör ju att miljön här blir surare och surare. Och till slut så blir det helt enkelt så surt så att jästen börjar må dåligt. I samband med att gästen börjar må dåligt så kommer den även få slut på näring. Och det tredje som händer typ är att syran börjar även göra sönder glutenet i degen. Vilket till slut gör liksom att surdegen blir alldeles rinnig och eländig. Vi har inte pratat så mycket om gluten, men gluten är egentligen bara glutenet är ett slags protein som finns i mjöl och i degar och skapar det här trådiga liksom. Det är det som kallas nu glutennätverket, att det är massa trådar som håller ihop hela degen liksom. Så det är glutenet då. Och om det är trasigt eller går sönder så kan inte degen hålla ihop om man säger så. Det här kan man se ofta så här på morgonen när man tittar till sin surdeg under varmare perioder, så surdegen stått en hel natt i lite varmare temp, så kan man ofta se att surdegen är väldigt rinnig. Och ledsen liksom. Och då är den sur och söndersyrad liksom. Så då mår den inte så bra. Så det som händer är liksom helt rent konkret, det blir väldigt mycket upprepning här, men jag vill behöva säga det några gånger så att bara det landar lite, är att när vi skrapar ur den här burken så tömmer vi ju liksom burken på jäst, i och med att den är proppfull med jäst. Sedan tillsätter vi en massa ny mat, alltså nytt mjöl och vatten. Och genom att blanda ner nytt mjöl och vatten så gör vi även miljön mindre sur. Eftersom vi skrapade ur majoriteten av den sura geggan ihop med gästen. Liksom. Så på detta sätt kan den här lilla mängden surdeg som är kvar här när vi skrapar börja föröka sig igen i en mycket trevligare miljö som inte är lika sur. Och det finns massa käk då. Så det är därför vi liksom får repetera detta om och om igen. Så surdegen kräver liksom den här typen av underhåll.
eftersom den surar över tids nog. Och det är då vårt jobb att se till så att miljön inte blir för sur. Samt att gästen har utrymme att föröka sig. Det är liksom det som är vårt jobb då. Eftersom vi skrapar ur 80-90% här då vi matar, så förstår ni också då att det är en bra ratio där surdegen funkar bra. Tömmer liksom majoriteten och tillsätter nytt så att det blir bra miljö och finns mycket ny näring. Om vi matar så som vi gör i boken, så matar vi 50 gram mjöl, 50 gram vatten och det är 100 gram totalt sett. Skrapar vi ur 80-90% betyder det att det ligger kvar 10-20 gram surdeg här i. Det betyder ju att vi låter en femtedel till en tiondel vara kvar i degen. Alltså vi har kvar 10-20 gram på 100 gram ny mat, eller vad man ska säga. Det var det jag pratade om. Den ration är bra. Mycket nytt, lite gammalt. Om vi inte hade skrapat ut och slängt då, och folk blir så himla ledsna för att man måste slänga, och ja, det är väl jobbigt och sådär. Men det finns en anledning till varför man gör det, för att man helt enkelt måste. Så här, om vi inte hade skrapat ur här och vi hade haft 100 gram gammal surdeg här när vi matar på igen, då hade vi behövt att mata med typ 500 gram mjöl och 500 gram vatten. Eller åtminstone 200-300 gram mjöl och vatten för att få liksom en femtedel gammalt kontra nytt. Och det hade inte fått plats här. Då hade det liksom för varje matning så hade det blivit... Då hade det ju blivit ett monster till slut. Nästa gång så hade vi behövt mata flera kilo liksom, för att alltid hålla en femtedel gammalt, om man säger så. Så det är så det funkar, och jag vet inte om ni känner till det, men när man producerar kommersiell så här köpegäst, då är det precis så här man bär sig åt också. Man börjar med liksom några få isolerade gästceller i typ ett litet provrör. Näring, bra miljö. Och sen så börjar det föröka sig, så tar man det lilla, lägger i en större balja med mer näring. Sen så tar man hela den här baljan, lägger över liksom i feta tanks och bara möler på med näring. Och så bara tripp, trapp, trull liksom. Man bara klonar, odlar mer och mer och mer. Och det är exakt samma sak vi gör med surdegen. Förutom då att vi tömmer hela tiden, för att annars så slutar vi med ett badkar med surdeg, och det är inte någon så intresserad av. När vi blandar en bröddeg då jobbar vi med exakt samma ratio av en anledning. Jag jobbar med vanligtvis 20% surdeg i relation till mjöl. 20% är en femtedel surdeg i relation till det nya mjölet och vattnet liksom. Så det du gör när du blandar en bröddeg, det är ju en större matning bara i en annan, i ett annat kärl, om ni förstår vad jag menar. Det finns en liten skillnad att en bröddeg ofta är, eller mer eller mindre alltid, lite torrare än vår surdeg. Den här är ju 100% hydrerad, heter det, när det är lika mycket mjöl och vatten. En bröddeg har ju som sagt typ vanligtvis, så som jag, mina recept är ofta så här 800 gram mjöl och 600 gram vatten, 75% vatten då, eller hydrering. Men oavsett så har på 800 gram mjöl så har vi 160 gram surdeg, vilket är en femtedel av mjölet. Men någonstans där omkring bör man ligga då. Så det finns ju, sen så finns det undantag också såklart. Och jag använder ibland upp mot 40% surdeg i vissa recept. Och jag anser typ att där är liksom... lite maxgränsen, så där går jag liksom aldrig över. Men det gör jag i så här väldigt rågtäta degar eller degar med mycket stonk och bonk och sirap och massa sådana grejer i, och som så eventuellt också ska jäsa lite snabbare så här över dagen bara, eller lite sådär. Men relationen är fortfarande mycket nytt, lite gammalt. Nu är 40% mycket, men det finns undantag i allt då. Och samtidigt, och just det går ju självklart att göra så här med surdegen också. Att du kanske bara skrapar ut 60% av den här. 60-70 liksom. Det funkar toppen också, och då kommer faktiskt surdegen att jäsa upp lite snabbare än om du skrapar ur mer. Men försök att hålla dig inom rimliga gränser liksom. Du kan inte ha liksom 90% gammal surdeg här i och tillsätta 10% nytt, för då kommer det liksom... Det kommer inte göra någonting. Problemet är att det är redan för surt och det är för lite mat då. Så hela grejen är att du måste
fixa pH-värdet och ge ny mat då. Så att du är tvungen att ha majoritet nytt. Jag hoppas det gick igenom. Jag hoppas ni förstår vikten av det så. Och vill ni inte slänga, så för all del, googla sourdough discard recipe. Man kan använda, när man skrapar ut så kan man välja att spara det i en annan bunke som man också har i kylen eller något sånt där. Och den kommer snabbt bli överfull om man inte gör något med den. Den kommer inte jäsa för den är jättesur och eländig. Men det du kan använda den till är att du kan liksom hälla ner detta i typ pannkaks- och våffelsmet, kaksmet. Lite olika sådana grejer där du inte är ute efter jäsningen utan du kanske bara vill ha lite smaksätta med lite syra. Eller helt enkelt återanvända det gamla då. Kan man göra. Om man vill. Tack för mig.